Tjena Magnus och välkomna till ett Super Mario Maker 2 avsnitt. Och vad fan är det som syns där uppe nu? Vadå mys? Vad fan är det för jävla skit? Vi har i alla fall Adam och mys med oss. Tjenare, tjenare. Hej. Vet du reglerna till den här serien? Jag vet reglerna. Kan du säga dem? Först i flaggpålen får jag en poäng. Om man kommer två eller tre så får man ett halvt poäng. One up är en poäng och sen den här jävla regeln som aldrig händer, så den behöver vi inte prata. Ja, one up är en halv poäng. Annars var det det. Ja, jaha, det var det jag menade. Ska vi döda sex Meowsters? Nej men vafan. Åh, jävla skit vad bra att han blir. Ja, det är bara boss battles. Jaha, ja, men då hinner jag. Men... Vad är ni här? Alltså fan, jävla skit! Skit! Nej, fick du den nu? Ah. Nej, men det spelar ingen roll. Får man göra sådär? Ja, vi dörrar, men man får inte göra så att det är över. Okej. Hej då. Nej, jag fick den. Jävla snubbe. Det här kommer vara farligt, tror jag. Åh nej, det är typ eld som kommer från någon annan jävla snubbe där uppe. Ja, det är men nu kommer Bowser och skämpa. Vem bjöd in honom? Han ska inte vara här. Ja, han ska inte vara med i partiet. Nej. Han är fjärde spelaren. Var? Nej, nej! Jävlar, vad fan är det som händer? Vem fan är jag? Nej, men åh. Oh. Oh, yeah. Vänta, det finns ett rör där. Oh! Ja. Åh, den här jävla Bowser! Dra! Den jäveln bara bjöd in sig själv. Nej, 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 nej! Oh, wow! Alltså, nu är det fan kaos där inne, alltså. Ja, det är... Du bara flyger, Bowser kör överallt. Det är fan inte bra, alltså. Oh, hur fan ska man... Aha, okej, okay, det var inte alls svårt att komma igenom. Wow! Shit vad nära för dörren. Åh nej, nu är det så här spamma. Ja, ah, jo, det är spamma eld. Det är två stycken som vi ska döda. Ja, men är det du som är Toad? Oh. Det är jag som är Toad, ja. Ja, men vi måste döda den andra, det är det. Jaha, ja men fan. Ja, I'll go on ahead. Okej, okay, jag är här också. Ja, tjena. Jävlar, vi tog honom. Det är två döda. Jag tror det kommer komma fler sen, det är därför jag springer iväg från er. Mm, jo, jag vet. Du... Nej! Ja, men vad fan. Ja, okej, det var inte alls. Fan att han inte... Den. Han gillar inte oss. Nej. Men vad? Vad är det här för jävla snubbe? Han är fan A-stor. Hur ska vi komma förbi honom? Hur lång tid ska det ta? Ja, den var den öppen. Ja, ja, men alltså, vi behöver döda tre stycken. Eller vi behöver döda tre stycken till. Ja, oh, för... Så, vi behöver ju ändå döda den. Ja, sant. Det är väldigt långt. Varför är det så långt korridor? Jag vet inte. Men fan då, alltså... Ja, oh, tack. Oj, här kom ni. Nej, jag... Nej, jag kommer behöva springa igenom den långa korridoren. Ja, jo. Jävla skit. Åh, oh, gud. Men det här är en till. Det här, här dör du den andra Bowsen redan. Den här Bowsen redan dör. Ja, vi redan dör. Ja, jo, du gjorde det. Det är den nyckeln du har. Nej! Ja, oh, vi fan. Men nej, jag har druckit Blooms händer. Ja, det är fler Bowser. Ja. Visst, du sa att du var bra, va? Vad fan är det? Sen... Jag sa att jag var bra och så har jag dött i Blooms händer. Så. What? Åh, jävla. Jaha, men det är tre stycken, så. Oh! Nej, du, ja, du vinner ju. Nej, nej, jag kommer börja. Nej, det är inte helt säkert. Det här är så dumt för mig. Vi kommer ju aldrig komma förbi det där. Va? Hur fan ska man komma förbi det där? Oj. Jag har ingen aning. Nej! Oh, ja! Nu kommer vi ge dem! Fy fan, det där kan jag aldrig komma igenom så stor.
Jo, om du duckar. Ja, men jag... Så jag lyckades komma upp. Jag kan ju fan inte ducka. Nej, för varje gång du duckar när du är liksom... Nej, ja, men... Slår du till nej, då? Nej, jag kommer ducka. Du kan ducka. Men vänta, jag kanske kan få en halv. Jag kan få en halv, jag kan få en halv. Du kan få en halv, ja. Åh, oh, nej! Där nere! Ja, jag bunkade in i flaggpålen. Ja, du kunde få där nere. Ja. Jag vet inte om boxen hade tagit ut nej, mig först. Nej, tar det inte när jag har tagit målet. Så du hade fått den. Det hade varit en play alltså. Ja. Men du bara rulla in i flaggpålen. Ja, men fan. Ja, förresten. Har ni fortfarande det här att man får dubbla poäng på nya banor? Nej. Nej. Nej, okej. Okay. För mycket nya banor. Ja, okej. Okay. Alltså om det hade kommit en till, alltså en uppdatering 1.4 eller uppdatering 4 eller någonting, så hade vi kört det igen, för det är kul. Ja, det är skitkul så. Ja, nej. Ja, vänta, jag är Mario, det är lugnt. Vi kommer ändå få... Ja, vänta. Nej, jag håller på att ge upp här borta, för jag trodde jag var körd. Nej, du sprängde. Vad? Vem är Luigi? Det är jag. Vad fan gör ni era jävla kokosnötter? Jag vet inte hur Link funkar. Jag hade kört med den här power-upen förut. Oh shit. Va? Nej, vänta. Va? Ja, men vad fan. Vi ska ju ha men, någonting här. Vem är det som skickar skal överallt? Den jävla, det är fan en jävla... Det kan ha varit jag som råkar skicka ett skal. Ja, där ska vi bonka till den där. Men... Eller inte. Vad ska jag ha nu? Ja, men... Jävlar, nu är det för sär i stenen här. Ja. Nej! Nej! Men var det inte en bomb? Ja. Ja, vem fan är jag ens? Ah, okej. Nej, vänta. Alltså, det är så jävla... Jag hatar Link-kostym. Alltså, det är bara det värsta som finns. Vänta, det står man ska se. Kan ni lägga en bomb där, den jävla ungare? Åh, oh, jävla nej, skit! Nej, det måste man hålla på att spränga mig här. Vad fan? Vänta, vilken... Nej, eller? Nej, jag är röd. Så mycket bomber, detta fan! Ja, det är ju fan bomber, detta fan. Vem är det som kastar in dem där uppe? Men om vi spränger där så... Jag tror nämligen att vi ska komma runt här. Ja. Ja, men vi kan ju ta... Ah, shit! Fan, måste jag hämta min livsdräkt igen. Ah, jag med. Oh, shit! Ja, här var en jävla sån här snubbe. Åh, checkpoint, nice. Checkpoint! Checkpoint. Åh, checkpoint. Nej! Nej, vad jag fick han! Ja, jävla fick jävel! Alltså, han ska jävla, fan, jävla, jävla. Åh, vänta, han ska inte bli. Nej! Nej, så tog någon svärd. Åh, det gick upp överallt! Va? Vad fan? Njo. Åh, vad fan? Jävla skit. Ja, men vad är det här? Ja, det är inte... Så där gör man inte, va? Okej. Wow, hej! Jag blev så gubben direkt! Nej! Det var det fan ge! Det var fan small brain, alltså. Small brain. Nej, det här kommer inte gå bra. Nej! Okej. Det räcker med en link här. Nej! Nej! Vad fan gör du? Vad galen, alltså. Ah, vi måste skjuta en pil. Va? Jaha, vi måste skjuta en pil. Jaha, okej. Så? Åh, oh, shit, nej. Nej, skjuta. Nej, boosta upp mig. Kassar en bomb. Yes! Ja, det här hade säkert varit en one-up. Ja, jo, jag kommer att tänka på det, men jag tror att jag gett den till Marcus där. Okej. Okay. Va? Ja, man måste döda. Oh shit, pilar! Jag har ingen dräkt längre! vänta! Jag kan se det här! Nej, fan! Nej! Nej! Jag klarar mig! Jag kan se till dräkt! Okay. Hur klarar du dig? Jag vet inte, han hoppar rakt han hoppar på mig! Han hoppar på dig! Aj, min dräkt försvann! Mycket catching up to do här, alltså.
I got a one. No! Jag måste springa emellan. Jag förlorade dig. Hur fan är det? Borta jävla galningar. Okay, alltså. Kan han komma hit eller? Nu är det eld här inne. Hur ska jag komma igenom det här? Det är ju bara eld överallt. Jävla grilla mitt fläsk. Jävla, tror jag att... Nej, va? Men vad fan, låt den spana. Ja, min. Kösystem. Ja, vad är svar? Jag skiter i köst. Men sluta stå på skiten. Vad har du? Hoppa då! Vi hoppar precis i sig. Man vill inte. Alltså, det är ju grejen. Nej, någon knuffar nästan in mig i elden. Vilken jävla jävla. Ja! Ja! Vem fick den? Jag! Nej! Han! Ja! Nej, kom in i dörren! Dörren! Snabbt som attan nu alltså. What? Va, är det mer? Oh shit, en bomb! Nej! Va? Fy fan! Visste du att det var där? Alla pilar pekar ja, ju dig. Ja, vi visste att det var där. Däremot, ni fick också en one-up. Så. Jag fick en one-up, så jag är ett poäng nu. Okay. Så, våra grafer ser jättefin ut. Har du gjort graf? Ja, det är ascool! Fan, vad coolt. Har du inte varit med om graferna? Nu just det, de har inte släppt sen! Hur många avsnitt som helst. Nu har vi grafer. Nu har vi fan grafer. Alltså, inga grafavsnitt har kommit ut alltså. Jag har lagt till barnen. Vad sa du? Inga grafavsnitt har kommit ut nej, alltså. Inte ett än. Wow. Det ser min mis och arg ut, Marcus. Det ser ut som att man ska slå för, jag var arg en gång i tiden och nu är Marcus arg. Ja. Åh oh, nej. Åh oh, nej. Nej, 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 nej. Åh, oh, vänta. Oh. Oh! Nej. Jag tror jag kört det. Han var så klar! Jag stängde in mig själv. Det här är fan dum och dum. Jag kastar en liten knut. Fan. Ja, den grafen som är vänta, var någon högre än banan förut? Nej, jag var likadan som banan. Men jag klickade en till banan nu och den gick inte upp. Va? Nej, banorna ska ha 3 poäng. Alltså, där ska man. Ja. Ja. Du glömde ge den 2. Du glömde ja, den jag glömde ge den förra. Okay. Förra. Ja. Ja, vi brukar säga att den sista spelaren är hur många banor vi har kört, så man kan se stjärnor hur många banor man kör. Va? Jag hänger inte med. I graferna, alltså. Aha, Så jag klickar att den fjärde vinner alltid en gång varje nej, bana. Nej, jag tryckte inte på... Ja, okej. Aj. Fan. Jag klickar inte. Nej, jag tog skada. Ja, vad du... Nej, inte Bullet Bill. Oh, jag hatar den jävla Bullet Bill. Det är checkpoint. Min svamp! Nej! Oh! Nej! Den där svampen åkte upp. Jag trodde den skulle stanna där. Va fan? Checkpoint. Ja. Åh, hej! Hej! Åh, hej! Ja! Wow! Ja, ni kan stanna där lite till för jag håller på att dö mot en känsel. Oh! Nej, men! Nej! Ja! Nej, vänta! Ja! Jag kunde inte hoppa! Marcus, döda mig! Ja, jag är skitröjd. Jag tänkte på själv. Ja, jag var så nära på att få bort min invincibility där. Men jag klickade på knappen, men jag drog aldrig upp tummen tillräckligt högt för att jag skulle avklicka knappen. Så jag bara höll i knappen enligt spelet. Men jag hade så jävla panik så jag hann inte dra upp tummen tillräckligt långt för att jag hade hopp. Jag tycker det är bara roligt när någon vinner banan. Det var tråkigt om... Ja, alltså det där var världens fight ifall... Ja, men alltså bron kom inte fram för mig när jag aktiverade tompen första gången. Så jag bara stod och vänta. Du borde fan böta honom för obrosregeln alltså. Nej, va? Hur kom du förbi? Åh jävlar vad slapp... Nej, det var det Flappy Bird. Ja, men nej, kan du inte putta upp, Falek? Nej! Ja, jag puttade upp!
Hur fan. Ja, nu dog i alla fall alla i fel ordning så att man kan... Oj, jag typ bonkade ut mig på ett dumt sätt så jag inte syns. Ja, fan. Nej. Fy fan. Det är svårt. Ja, det här var ganska seger. Nej. Ja. Nej. Jo. Jag tror Marcus vinner det här. Åh nej, de röda rören. Shit. Jag vann! Ja. Och jag tänker fan ta de här one-upsen också. Japp, ah, tack. Fan. Där har vi den. Ah, Marcus kommer bara ta poäng alltså. Ja, kolla här alltså. Yeah. Vilken great comeback story alltså. Ja, jag har gått igenom två linjer nu så det är fan en bra comeback story. Alltså. Ja. Hur många minuter är det kvar? 4, okej. Ja, det är, man kan få många poäng på 4 minuter. Det är sant. Om det blir såna jävla... Ja, om det går ut över så kommer det bli dubbla. Ja, det är sant. Mm-hmm. Ja, det kanske inte Mis vet om de dubbla nej, poängen. Nej, det vet jag inte. Det har inte kommit upp i avsnittet. Nej, okej. Okay. Ja, går man 5 minuter över sluttiden så dubblas poängen. Och går du 5 minuter över det så tripplas poängen. Och 5 minuter över det så är det 4 gånger poängen. Ja, efter det så gör det egentligen ingenting för vi dubblar. För oftast då är det man vinner för man bara vinner. Aha, wow! Ja! Vem fick det? Det var jag som tog grön. Den där. Ah, fan. Nej! Va? Ska du lägga gumbas på med din jävla? Du kan vara en jävla gumba! Alltså jag har dött på den två gånger. Vänta, nej jag kommer låsa... Nej. Hej. Hej. Åh! Åh nej, det var det man skulle göra. Oh shit, nej, jag la ut en... Åh, jag tryckade banan där. Wow! Det känns som vi har kört den här banan förut. Jag känner inte igen den. Vem är det som håller på med den här on-off-switchen? Oh. Ja, det är vi. Ja, det kan ni sluta med, tycker jag. Det tycker jag inte jag vill sluta med. Som sagt, jag tror jag råkade softlocka banan för jag fick ut en... Åh, jävlar, det har kommit skal. Jag fick ut en gumbo ur ett sånt där block och sen så dog jag mot den. Vad fan ska man någonstans? Jag vet inte. Ska dit alltså. Ja, vi ser döda gumbas. Ja, men jag, fan, jag känner igen den banan. Va? Jaha. Ja. Men, oh. Det var, klippa inte det där. Okej. Nej. Vad håller du på med? Jag vet inte. Jag skyller på min kontroller. Ja, det är den här som håller på. Den här kan fan dra, alltså. Hej. Hej. Vänta. Jag tänkte att jag skulle, eller att du skulle kunna hoppa på mig så kunde du ta den där. Men, ja, det blev inte så. Nej, jaha. Vi har inte tagit alla. Nej. Nej, jag tror det var den som jag dog mot som hoppade ner i ett stup sen. Jaha, så banan är softlockad. Jag tror den är den det. Borde respawna dock. Eller kommer den från ett block? Den kommer från ett block, ja. Ja, då är det som är precis till höger av Marcus nu. Där. Den? Ja, där så hoppar den i stupet och dog. Ja, men då är den bara softlockad. Ja, då give ja. Up. Eller? Ja, då, ja, vi kör väl en give up. Då vinner banorna. Ja, jävla ja. Banan har en jävla poäng. Berg där nu. Nikita har fått poäng. Ja, oh. Oh, på den tiden alltså. När Nikita fick poäng. Ja. Det är rätt komiskt att vi pratar om det nu. Eftersom senaste gången vi spelar in så kom vi på en ny regel. Mm. Med just Nikita alltså. Jaha. Men det spoilar jag inte till dig. Nej, du måste kolla om 5 månader och så. Precis, jag måste vänta jättemånga månader. om den som är 2 och 3 ligger lika, blir det extension då också? Eller? Nej. Ja, okej, det där var inte så smart.
Det här var inte heller så smart. Ingen gjorde något som var så smart. Nej! Nej! Men vad fick den? Adam fick den. Ah, okej, jag trodde jag var Luigi. Jag trodde jag inte var Luigi. Det var det som var grejen. Har vi hamnat i en trollbana? Ja, definitivt. Fast den här kommer säkert vara dålig. Det här är ju bara döden. Nej, det var inte döden! Va? Det var fan inte döden. Okej, det där var döden. Här är döden. Jag såg precis. Jag vet vad man ska göra. Ja, okej. Ja. Jag förstod det också direkt efter. Men Adam, din jävel, dödade oss båda. Alltså! Fan. Nej, ja. Nej, fan. Ja, menar jag. Var den här? Eller menar jag nej, jag vet inte vad jag menar. Ja, det var fel. Oh, one up. Jag fick en one up. Ja. Oh. Nej, det når inte här, va? Nej, det gör inte. Hej. Hej. Det här kan man inte gå in. Snälla, säg inte att det var fel. Okej, nu vet ju man vinner den där banan. Usch. Nej, vänta. Varför gick jag in här? Oh, damn. Marcus kan dock hinna dit först. Alltså, han måste ta rätt också. Nej, men varför gick jag inte in i dörren? Nej. Ja, du tog fel! Jag tog fel. Ja, jag kan fortfarande vinna. Snälla. Men jag håller inte åt höger. Eller så är båda fel. Nej. Nej! Yes! Alltså, jävlar. Ja. Jävla skit alltså. Och jag fick en one-up, så jag vann över Adam i alla fall. Nej, jag fick också en one-up. Ja, du fick också en one-up. Det är lika. Det blev lika. Men Marcus vann. Jävlar, jag vill tacka mina föräldrar och mina barnbarn och... Ja. Som, ja. Som jag inte har. Ja, tack så mycket alla som kollar. Glöm inte att prenumerera allting så här. Skriv i kommentarerna vad ni tycker om vis den nya stubben. Vi kommer läsa dem om 5 månader. Så ja, exakt. Vi kommer läsa dem om 5 månader. Tack så mycket. Ha det så bra. Ja. När du tackade dina barnbarn, det är ju för att när den här videon kommer ut så har du fått barnbarn. Sant. Ja, ha det så bra. Och hej då. Hej då. Hej då.